Só você não dividiu. Vambora. Me Welcome to the Twisted Tree Line. Nej, inte om du har stängt av mycket såhär only record sound, man pushar ner och bla bla bla. Nej. Ska jag köra några dungeons eller ska jag komma nu? Hur lång tid? 30 seconds until minions spawn. Jaha, men då kör jag bara en dungeon. Jag måste skaffa kött, för det kan man inte köpa om mig. Jag hatar dungeons, jag har 1 000 kompisar, så jag behöver 1 000 kompisar. Gonna play the game, bro. You gotta learn how to play. Eller schamaner, Matte, schamaner. De måste ha main hand och sen shield. Minions have spawned. Elemental. Ja, jag har main hand, jag har köpt main hand. Så jag har köpt main intellect, head intellect och spirit, för det fanns inte. Jag måste ha spirit head som main, för det fanns inte. Bara intellect som main. If you're gonna play the game, boy, you gotta learn how to play it right. You got to know when to hold it. In the hole of, know when to fold up. No when to walk away, no when to run, you never can. Look out there. Oh. Det kommer upp en lörd. Jag ser. Jag trodde på streamen igår. Men man kan inte stämma hur LS man får. Nej, den blir inte grön. Den är alltid vit. Ja, men om du slår vanligt är det vit. Then that's me scrolling back. An enemy has been slain. Jaha, den där nere till gott dig. Jaha, bra. Den där, den ser bäst ut. Det är den där vi måste lägga på bättre ljud, eller så här, bättre music. Ska man titta där på, höra musik, höra slaget där. Tada! Nej, music, man. Music. Måste ha music. Det skiter jag i. Vi ska ha music. Tata. Like a motherfucking earthquake.
Nej, vad ska jag säga? Lagga motherfucking up, wait. Okej, Matte. Vi måste ha det. Jag sökte på en dag och sen gick på. Just det, vann min lilla... Hur är den? Hör du inte? Like a motherfucking earthquake. An ally has been slain. Take your house like a motherfucking earthquake. Take your heart on. An enemy has been slain. Mm-hmm.
lol. Lol, but yes, I'm not free. What's happening up there? Godlike.
Yes. Yeah, there you do this. Wait, there's two. Do you love my left foot? Sorry, boss. One, three, four, six, eight. Maybe six, eight, nine. Vad kommer in sina, vad tar man sina rewards? Jag fick, men på EU, på Battle då? Ja. Men tar du dina rewards? Typ såhär när du har rekrutat till 5 och sådär. Nej, du får en fucking reward. Varför är aggro för? Jag har inte någon nu. Sämtfärd. Man fattar pöjning så. Bang around. Shadows, either them storm rage. I am ready to hit them. I